Vad säger kossan? Amo. Vad säger grisen? Vad säger katten? Vad säger hunden? Vad säger ormen? Vad säger morran? Vad säger... Vad ska vi hitta på sen? Vad säger lamme? Vad säger tuppen? Vad säger åsnan? Vad säger lejonet? Vad säger tiger? Vad säger hönan? Nej, hönan säger inte så. Vad säger hönan? Det är tupp. Kommer du ihåg hönan säger kott, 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 kott? Ja. Nej, vad säger Mira? No, mamma vet inte, hör du. Mira är där i Spanien nu. Kommer du ihåg det? Vad säger Alex? Vad säger Alex? Aj, du kommer att titta. Alex! Alex har varit och shoppa. Hej Alex! Vad säger Alex? Alex, ska du vinka hit? Ska Alex vinka? Joel vinka. Ska du vinka åt kameran? Ska du säga hej hej? Ska du säga moikka? Moikka!